Nu ska vi göra en liten symbolisk överlämning här. Erika blir entledigad. Är du med under lunchen idag eller hur ser det ut? Ja, ja, vankas det mat så är jag absolut kvar en stund. Så att vi ses vid lunchbordet, det tycker jag låter som en bra idé. Men jag tackar så att säga officiellt för mig och så sen så hinner vi heja på varandra lite mellan tuggorna. Sådär. Mm. Varsågod, it's all yours. Det var någon här som sa att politikerna inte har koll. Och det händer ju att vi inte har koll också, vi som lobbyister och transportörer. Och när vi inte har koll så vänder vi oss till forskningen och ställer frågor. Hur ser det ut? Hur ser framtiden ut? Och vad har vi att förvänta oss? Och därför har vi Jonas Åkerman från KTH. Du är transportforskare och håller på med hållbarhetsstudier. Och vi transportörerna här, Sveriges åkeriföretag, vi ser ju att transportarbetet det ökar något enormt. Det är inte direkt, vi ser inga trender på att det skulle minska, utan tvärtom kommer vi transportera mer. Vi får mer uppdrag och vi är i en god och hög konjunktur. Men det kanske inte alltid går så bra ihop med de klimatpolitiska målen som vi har. Det är lite det vi ska få höra om. Ja, det stämmer. Jag kommer alltså från KTH. Forskningsledare på en grupp som heter Strategiska hållbarhetsstudier. Låter lite så här lagom abstrakt. Och vi forskar då om hur man kan nå ett hållbart transportsystem ur lite olika perspektiv. Vi gör ganska mycket framtidsstudier med backcasting-metodik, om ni känner till det. Titta på hur kan ett hållbart transportsystem se ut, typiskt 2030-2050. Sen analyserar vi förstås då vilka styrmedel behöver man för att nå de här framtiderna och nå målen. Sen håller vi på mycket med livscykelanalyser också. Jag ska säga någonting om det. Vi håller just nu på med ett projekt där vi tittar på hela Sveriges transportsystem ur ett livscykelperspektiv. Och då handlar det mycket om då infrastruktur, bränslen, fordon, vilka utsläpp som de ger upphov till vid produktion bland annat. Så att det blir lite, det här kommer vara lite övergripande i början, lite om mål, lite om trender, hur ser utsläppsbilden ut så att säga totalt sett. Och sen kommer jag in lite mer på förnybara bränslen och livscykelperspektiv på slutet. Det här känner ni kanske till, det är så att säga de klimatmål vi har. Vi har ju Parismålen att man ska begränsa jordens uppvärmning till 2 grader, helst 1,5. Och då har man då tolkat här i Sverige som att de totala utsläppen av växthusgaser ska ner med 85% till 2045. Och det är alltså inom Sveriges gränser. Ibland räknar man med så här klimatkompensation, men det gör man inte i det målet. Sen har vi då ett specifikt mål för transportsektorn, att man mellan 2010 och 2030 ska minska utsläppen med 70%. Och här är det viktigt att komma ihåg, ska vi se, fungerar det? De pekar här. Nähä. Vad fel knapp det där, vad säger du Ingmar? Det blir dålig stämning. Jag vet inte, det var inte där jag tyckte. Nej, han fixar det. Ja, just det. Det finns ingen pekare på den. Och det här då för transportsektorn att vi ska minska med 70% mellan 2010 och 2030. Och det är ett ganska tufft mål faktiskt. Vi har bara 13 år på oss nu. Och fram till nu då, 2017, har vi minskat med ungefär 15%. Så det är 55% kvar. Och här bör man notera då att det är inrikestransport, och jag kommer snart till det, det spelar ganska stor roll. Det är alltså inrikes exklusive inrikesflyget. Sen finns det då lokala mål också. Jag tycker det här är lite intressant. Stockholms stad har målet att man inte ska öka biltrafiken. Eller det är formulerat som att man ska minska den, men man har inte sagt hur mycket man ska minska den. Så att om man håller den konstant så har man nästan nått målet då. Och det är ganska tufft då mål. För det är så att säga en absoluta mängden biltrafik som ska minska, men samtidigt öka befolkningen väldigt snabbt i Stockholm. Det här är en bild som Trafikverket gjorde. Vi har då, det här är vägtransportsektorn och utsläpp från olika delar. Det här är då bensinbilar, dieselbilar, som är bussar och här är lastbilar. Och det här är då en prognos man har gjort framöver, om, alltså givet de styrmedel som idag är beslutade, men inga nya styrmedel, då gör Trafikverket prognosen att man kommer ha den här utsläppsbilden då, och där är då växthusgaser i miljoner ton per år. Det här är då riksdagens mål, minus 70%. Man säger att det kommer krävas ganska kraftiga åtgärder om man ska nå det här målet.
Om vi då tittar på utsläppsbilden, och jag kommer att tala mest om växthusgaser här då. De här diskarna, eller vad vi kallar det, ytan på dem är då proportionell mot utsläppen från den delen av transportsektorn. Och där, de här blåa tillsammans är då inrikestransporter. Och man ser då bil, personbil, kortväga, störst, lastbil, ganska stort, bil, långväga, flyg och lite annat där nere. Och det är då totalt 16 miljoner ton per år. Och det här är den officiella bilden man ofta ser i statistiken, men det ger inte hela bilden, tycker vi. Vi har gjort lite speciella studier då på flygresande och utgått från de nationella resvaneundersökningarna. Och då kom man fram till att internationellt flyg ger ungefär lika stor klimatpåverkan som allt bilresande i Sverige. Och då ska man komma ihåg att då är det inte bara koldioxid, utan flyget har också en vad man kan kalla höghöjdseffekt. Det är alltså utsläpp av vattenånga som bildar de här kondensstrimmorna bakom flygplanen, de här vita plymerna, och som i sin tur sedan bildar tunna moln som har då en klimateffekt som är osäker. Men den bästa vetenskapliga uppskattningen av det är att den är totala effekten är ungefär 1,9 gånger det man har av koldioxiden. Och då med det antagandet så får man då den här utsläppsbilden. Så att här har man då 14 miljoner ton till. Och sen har vi då en tredje kategori som vi kallar indirekta utsläpp. Och det är där livscykelperspektivet kommer in då. Och det är då utsläpp från sådana processer som är nödvändiga för att transportsystemet ska fungera. Och då har man till exempel bränsleproduktion, det är raffinaderier, transporter, det är elproduktion om man har elfordon. Vi har tillverkning och underhåll av fordon, 5 miljoner ton. Och där är preliminära siffror från den studie vi håller på med. Bygge, underhåll, drift av infrastruktur, ytterligare 2 miljoner ton. Så det här är då alltså 10 miljoner ton till, och den här tillsammans är lika mycket också som allt bilresande inom Sverige. Och det som är intressant är här, att ta med det här, det är att det är viktigt att få ett helhetsperspektiv så att säga i det hela, så man inte flyttar utsläpp från det som man ser här till det indirekta. Så att det är totalen av det här som man vill minska egentligen. Om man ser på trenderna då, det här är då de tre största delarna av transportsystemet kan man säga. Vi har högst upp den gråa, det är alltså personbilstransporter i Sverige, eller av den svenska befolkningen. Totala utsläpp då i miljoner ton CO2-ekvivalenter. Längst ner har vi då lastbilstransporter, den blåa. Där har man ju då en ganska positiv trend, en svag nedåtlutning på den här kurvan. Och det är ju till stor del beroende på att man ökar inblandningen av biobränslen. Sen har vi då den här sträckan i mitten, och det är alltså klimatpåverkan eller klimatutsläpp från svenskarnas flygresande totalt sett. Och man kan se då att den just nu håller på att gå om utsläppen från personbilar. Och till skillnad från personbilar då, så är ju flygets utsläpp ökande, personbilars är minskande. Och det här spelar ju roll, så att säga, om man ska nå de totala målen. Där spelar det då inte roll för inrikesmålet, minus 70%. Där ligger ju inte det här flyget med. För mer än 90% av flygets utsläpp här är utrikes. Det är ungefär 8% som inrikes. Men det här är ju också en spelare när det gäller alltså efterfrågan på råvara för biodrivmedel. Så kommer det att konkurrera med vägsektorn och andra sektorer. Om man tittar då på vilka transportvolymer som krävs för att man ska nå målen då, givet den tillgång man har på biodrivmedel, så det här är en studie som Trafikverket gjorde för några år sedan, ett klimatscenario, vad krävs om man ska nå klimatmålen. Och i den studien kom man fram till att bilresandet då behöver minska med ungefär 10-20% i Sverige då. Och det är förstås mest i städer, på landsbygden kan man inte minska speciellt mycket. Och det här kan man säga är ungefär konsistent med Stockholms mål då, i och med att Stockholms befolkning ökar så snabbt. Man sa i den studien också att lastbilstransporterna behöver stabiliseras då på dagens nivå. Och faktum är att om man tittar på, det finns ju olika mått på det här, men tittar man på fordonskilometer med lastbil i Sverige, så är det inte högre idag än för 10 år sedan. Det är faktiskt samma.
Det kan vara att antagligen är så att det är större lastbilar, men de är ofta effektivare också ur bränslesynpunkt. Om man då får en överflyttning till så att säga mer effektiva transportslag, så kan man ha ett totalt resande som är ungefär lika stort som idag, sa man också där. Och den här studien som de gjorde då stämmer ganska bra med de flesta vetenskapliga studier av vad som krävs för att nå klimatmålen. Sen kommer jag in på det. Ja, biodrivmedel då. Det här kanske ni känner till. Den här figuren visar då biodrivmedel i vägsektorn i Sverige. Längst ner här har vi här, den gula är biogas. Svagt ökande hela tiden här. Det går sämre för etanolen, den blå. Minskningar. Fame, röda här. Och sen har vi då succén HVO som har väldigt kraftig ökning här. Om man ser totalen då är 18% dykt utav vägsektorns bränsleanvändning är biodrivmedel. Och ni kanske känner till att EU har ju då ett mål på minst 10% till 2020 för alla medlemsländer. Och det har vi således uppnått för några år sedan. Och det här är dessutom, om jag kommer ihåg rätt, den faktiska användningen. I EU har man ju så här uppräkningsfaktorer för biogas och el så att man kan få ännu mer. Så jag tror vi ligger en bit över 20% om man skulle räkna på det viset. Koldioxidreduktionen då, från de här, alltså hur mycket genomsnittliga växthusgasutsläpp man får av de här bränslena då. Då ser man att HVO och biogas är de bästa här då. Farmen ligger där uppe. Här har vi då etanol som har då varierat ganska mycket från år till år beroende på att man tar etanolen från olika länder. Om jag kommer ihåg rätt så var det så att man bytte någonstans. Sockerrörsetanol är ganska bra. Sen gick man över till mer majsetanol från USA som har sämre klimatprestanda. Och det där kan ju, det beror ju på marknadspriser, så kan ju liksom variera från år till år. Men alla som ligger här nere är ju väldigt bra. Liksom. Här börjar det bli lite så här gränsfall. Men... en grej som är lite intressant är att Sverige är ju ett glesbefolkat land med mycket skog. Trots det så är det bara den här blågula delen av biobränsleanvändningen som är inhemskt producerad. Resten är importerad. Och det här kan man ju fundera på om det är någonting som är hållbart i längden. Och jag skulle nog säga att svaret är nej. Om inte Sverige blir en nettoexportör av biodrivmedel på sikt, då kan man fråga sig vilka länder ska då exportera. I vanliga fall så brukar det vara så att det ska exporteras lika mycket som det ska importeras om man tittar i hela världen. Så att det här är någonting som man kan ha under en tid, men på lång sikt så att säga så fungerar det inte. Så att man kan säga att vi köper upp så att säga på världsmarknaden och når våra mål med råge, men det är inte en lösning vi kan generalisera till andra länder. I och med att det är mycket, det är så att säga globala biobränslemarknader till stor del och bränsle överhuvudtaget, och så är det intressant, vad är den globala potentialen att producera biobränsle? Och då gäller det till transportsektorn, men även alla andra då, kraftproduktion och andra ändamål. Här finns det väldigt olika uppskattningar av det. Det här är taget från IPCCs specialrapport. Och de kom fram till då att någonstans mellan 28 och 85 petawattimmar 2050 skulle man kunna använda för energiändamål. Jag vet inte vad det säger, men det kan man jämföra då med dagens fossila energianvändning som är 128 petawattimmar. Så att någonstans mellan en fjärdedel och kanske två tredjedelar skulle man kunna ersätta. Men det är ju, ja, de här intervallet pekar på att det är en väldigt stor osäkerhet då, och den beror på några faktorer då. Den kanske allra viktigaste egentligen är: vad kommer vi äta i framtiden? För till skillnad från Sverige då, så i globalt sett så är det framförallt på jordbruksmark man kan producera de här grödorna. Och då finns det, inte alltid men i många fall, en konkurrens med mat. Producerar man animalisk föda så går då åt storleksordningen 3-10 gånger mer mark per energienhet än vegetabilisk föda. Så att det här har en väldigt stor betydelse för hur mycket som blir över och som man kan producera biobränslen på. Så att frågan är, kommer vi äta som amerikaner, då blir det, alltså den genomsnittliga befolkningen, då kommer det inte bli så mycket över till biodrivmedel, kort sagt.
Sen vill vi då producera massa annat på den här marken. Vi vill producera timmer, byggnadsmaterial, fiber för kläder, bomull och så vidare. Papper också. Och det ska också då få, det ska man också producera på den här begränsade marken. Klimatförändringarna, även om vi når tvågradersmålet, så kommer vi få ändringar i produktivitet. På vissa ställen i världen kommer det bli bättre, på andra kommer det bli sämre. Och sen behöver man då undanta ganska stora områden då, till exempel regnskogar utav naturskäl, biodiversitet och andra skäl då. Så att det är en väldigt stor osäkerhet kring det här då. Sen kan man ju fråga sig, var ska man använda det biobränslet man ändå kan producera? Och det är lite så att om man lyssnar på en sektor så säger man, ja men vi löser det här, vi kommer att ersätta alla våra fossila bränslen med biobränslen. Problemet är att alla sektorer resonerar så, och man tittar inte på de andra. Och det gör då att man kommer få en ganska stor konkurrens om den här energiresursen i framtiden. Och några sådana sektorer som inte har varit inne här förut är flyg och sjöfart. Där har man i princip inget biobränsle alls. Det är på promillenivå. Men även där man bara, liksom politikerna bara få upp ögonen för de sektorerna och ställa krav på dem. Och här kommer då antagligen efterfrågas ganska stora mängder. Och det är också sektorer som ökar sina utsläpp ganska kraftigt. Om man tittar på kostnader då, HVO-diesel idag är ungefär dubbelt så dyr som konventionell diesel då i produktionskostnad. Ska man tillverka biobränsle för flyget, vilket är tekniskt möjligt, från ungefär samma råvaror som man gör HVO-diesel, så blir det ytterligare några kronor dyrare per liter då. Men här diskuteras det ju bland annat en reduktionsplikt som nu kommer införas på vägsidan, diskuterar man ju också för flygsidan då. Och då kommer ju behövas mer, så att säga, energiresurser där. Sen en grej som man absolut inte hinner gå in på idag här fullt ut, det är det här med att man har EU:s handelssystem som ni känner till. Och då spelar det roll, så att säga, använder man biobränsle utanför handelssystemet eller innanför. Om handelssystemet skulle fungera, jag säger om, då är det ju så att petar man in mer biobränsle i handelssystemet så frigör det utsläppsrätter till andra som kan använda det. Och finns det en efterfrågan då så minskar inte utsläppen. Men nu är det så idag att det finns ett stort överskott, så att just idag fungerar inte utsläppshandeln. En ytterligare aspekt på det är att man vill att den ska fungera. Så man diskuterar ju i kommissionen och i rådet så liksom att annullera utsläppsrätter. Men det är inte riktigt klart hur det där kommer hamna än. Så att det är väldigt komplext att säga var man får bäst faktisk klimateffekt utav biobränsleanvändningen. Och det måste man ju ta hänsyn till då. Det bästa skulle vara om man hade en global koldioxidskatt, men där är vi ju inte på ett antal decennier. Så att nu handlar det kanske om att man sätter då upp reduktionsplikt, och då är politikerna som sätter upp, okej, hur mycket ska de olika sektorerna minska? Andra alternativ då. El är ju väldigt mycket diskussion kring nu. På personbilsidan då, så är ungefär 1% utav bilflottan som är laddbar, antingen laddhybrid eller batterielbilar. Tittar man på nybilsförsäljningen är ungefär 6%. Så att det är en väldigt stark ökning, men fortfarande är det ganska lite i själva flottan. Och på lastbilsidan ligger man lite efter då. Det finns ju en del som säger att de är på gång då. Tesla bland annat, Cummins, Volvo så småningom kanske. Men det är ingen riktigt som vet när kommer de här ut på marknaden, till vilka priser då. Men där kan man säga då, när det gäller el så tror jag i alla fall att eltillgången kommer inte vara någon begränsande faktor för de här, för eldrift i framtiden på samma sätt som biobränslen faktiskt kan vara. Utan det handlar mer om kostnader för batterier och laddinfrastruktur då. Vätgasbränsleceller, det är någonting som man liksom, som en hägring framför oss som tar bort räckviddsångesten från elbilar och så vidare. Liksom. Och det är lite som så här förälskelse. Jag vet inte. Har man en partner så vet man att de har både fördelar och nackdelar. Och det vet man ju om de bränslen man har idag. Men så ser man något nytt där borta i fjärran, och då ser man bara fördelarna. Det är lite som med bränslecellsbilar. Liksom. Så att min rekommendation är att man ska hålla kvar vid sina gamla förälskelser och partners då.
inte döma sig bort allt för länge. Det här tror jag, det är ju ett intressant alternativ på sikt, absolut. Men det tar mycket längre tid än man tror att, så att säga, få det ut på marknaden. Och det här kan man ju säga då, om man tittar, så här stod det framtiden år 2000, ett exempel på det. Det var flera biltillverkare som lovade att år 2004, då kommer vi ha bränslecellsbilar på marknaden. Och de kommer vara ganska billiga också, som ni ser här. Räck upp en hand alla som har köpt en bränslecellsbil här. Det var inte många. Och det är 12 år sedan de kom ut i bilhallarna. Så att det här är liksom, det här är absolut ett alternativ för framtiden, men jag tror inte, där kommer inte spela någon som helst roll för 2030-målet. Det är helt säkert. 2050-målet, ja, kanske en begränsad roll. Så att, ja, vi tar den här först kanske. Den här visar då, vi har ju inga lastbilar så att säga, det hade ju varit bäst då, men det här är livscykelperspektiv på några olika personbilstyper som visar principen liksom. Och det är alltså utsläpp i gram koldioxid per kilometer på Y-axeln här. Tre fordon, en diesel, en ganska snål vanlig diesel. En laddhybrid som går 60% på el och två batterielbilar då. Det här är typ en Leaf då, som går 15-20 mil och det här är en Tesla då. Och det blå är då utsläpp vid körning. Det röda är bränsleproduktion, alltså produktion av flytande bränslen eller el. Och det gröna är då tillverkning och underhåll av fordonen. Och det man ser är att de här, alltså skillnaden då i, när det gäller direkta utsläpp här är ju väldigt stor. Här är ju nollutsläpp förstås. Tar man med hela livscykeln så elfordonen är fortfarande bättre, absolut. Men skillnaden minskar och det är inga nollutsläppsfordon. Sen kan man då säga att om man tittar på en om man skulle göra på en kommersiella lastbilar så skulle antagligen skillnaden bli lite större. De här tillverkningen slås ju ut på betydligt fler mil för ett kommersiellt fordon än personbilar. Så att det inte direkt jämförbart, det är bara liksom för att få med det här, man ska ha med sig det här perspektivet i det hela. Och med det då, apropå det här med förälskelserna så, ja, först kan man säga då att transportvolymerna är, de kan troligen inte öka, men vi kanske kan klara oss med ungefär de transportvolymer vi har idag och nå målen. Och det beror väldigt mycket på det här med biobränsletillgång och så vidare. Det har kommit allt fler klimatrapporter som visar att det är ganska bråttom att minska utsläppen. Och det är så att säga, vi kan inte vänta 10-20 år, utan det måste ner utsläppen nu. Och då är det faktiskt de här gamla förälskelserna som man måste hålla sig till. Va? Och det är ganska bra klimatprestanda på alla de här då, alltså biogas, HVO-diesel, el. Etanol beror det ju lite mer på vilken råvara man har. Men har man till exempel sockerrörsetanol eller spannmålsetanol då, fabriken som Lantmännen har i Norrköping är ganska effektiv då. Då når man väldigt bra klimatprestanda, alltså mer än 70% reduktion. Och det är liksom det som vi kommer att få jobba med i huvudsak de närmaste, alltså för 2030-målet så är det i princip de här som kommer spela roll då. Där tänkte jag avsluta. Tack så mycket. Är det någon som har en fråga till Jonas? Hej! Anders Nilsson, Västvärmlands lastbilscentral. Jag har inte gjort att prata om befolkningsmängd någon gång. Är det med i beaktningen av utsläppen? För vi fortsätter att öka i befolkningsmängden globalt. Och vi kommer väl vara uppe i 10 miljarder om 30 år, eller vad de säger. Mm. Det stämmer. Alltså det måste man ju ta med i beräkningen. Nu är vi någonstans 7,4 miljarder om jag kommer ihåg. Och de flesta prognoserna pekar någonstans där mellan 9 och 10 miljarder. 9,5 tror jag vi har räknat med där. Och det spelar ju roll förstås också med Sveriges befolkning. Den har ökat ganska snabbt de sista åren, men framtiden vet man ju inte riktigt så. Men det intressanta är på något sätt per capita-utsläppen kan man säga då, som man får räkna om. Hej.
Hej, Sofia Gransved Bath heter jag. Vill tacka för en jätteintressant dragning. Egentligen har jag jättemånga frågor, men jag kanske kan få prata med dig lite efteråt sen. Bara en liten sak som jag tänkte på här. Vi pratar ju om att vi måste äta mindre kött, vilket jag håller med om. Men skulle vi kunna få Sveriges bönder att gå från köttproduktion till att till exempel då börja tillverka sockerrör istället och på så vis få fram mer etanol, så skulle ju det vara en jättebra utveckling. Men en fråga till dig då. Jag är lite Stockholmsfixerad vid den här frågan, men jag skulle vilja höra dina tankar och synpunkter kring att bygga en ringled kring Stockholm för att få bort trafiken som ska köa flera timmar varje dag genom staden. Har du någon forskning på vad det skulle ge för effekter? Tack. Ja, alltså det är svårt att säga generellt, det beror lite på hur man utformar, men generellt så är det klart att man får ofta bort, man får bort trafik i centrala delarna, men om man ser på klimatsynpunkt så får man ju ofta tyvärr en ökning av trafiken som mer än väl kompenserar då för minskad kökörning och så. Trafikverket gjorde en analys på Förbifart Stockholm och då kom man fram till att de totala utsläppen i länet skulle öka med 3,6%. Så att man kan så att säga i alla fall tillfälligt få bort lokala problem, men ur en klimatsynpunkt så är det kanske inte den bästa vägen framåt, ska jag säga. Mm. Vi kommer ju fördjupa oss mer i den här frågan om förnybara drivmedel och varifrån det kommer, och inte minst hur ska vi prioritera och var ska det användas. Och jag tycker att det var intressant apropå mat och att det snart är lunch. Jag kopplade också upp det här med vegetarianism och tänkte just så här, men det vi äter påverkar ju verkligen. Det här visar att om matproduktionen, livsmedelsproduktionen skulle ställas om, så finns det helt andra potential. Så det finns ett skäl för oss i transportnäringen att förespråka mer HVO-användning. Jag ska bara säga, det är inte frågan om antingen eller, det är inte frågan om vegetarianism, utan det är en väldigt stor skillnad i köttkonsumtion mellan så att säga en svensk genomsnitt och en amerikan. Va? Så att det handlar om liksom var man lägger sig på den här skalan mellan att äta väldigt mycket kött och inte något alls. Va? Och där finns det liksom mycket att göra. Då, så att det, Och ja, och vi vet att de svenska bönderna har ett helt annat, bättre och klimatsmartare jordbruk än de amerikanska. Mm. Tack så mycket. Tack själv. Vi ska alldeles snart få lite lunch och det har dukats upp. Var då någonstans, Ingmar? Precis här in bakom, så det är ut dit och runt hörnan där. Och sen fortsätter vi efter lunch med historier från Kenya, från drivmedelsproduktionen och annat smått och gott. Och vi börjar 17:30 här inne igen. 13:45. Ja, jättekort bara inför kvällen. Det är så att vi har några återbud. Så är det någon som...